Hej, hej! Idag tänkte jag vlogga och kolla vem som är här. Jag vet att det är jättelänge sedan jag har gjort en video. Jag har ju så här, jag tror när den här videon kommer ut att jag har laddat upp en video nyss. Men för mig är det liksom en månad sedan jag vloggade, så det är ett tag sedan. Hur stänger man? Det är den här. Va? Den här som står här. Ja. Perfekt. Jag har städat åt kaninerna idag, fast jag har inte fixat nedervåningen för att det regnar. Alltså, det läcker in vatten, så de får inte gå ner hit nu för att det är så glatt. Men här uppe är det städat, men jag ska fixa det här sen för det slutar regna nu. Elisabeth är då här, hon kom hit idag är det lördag, och åker hem imorgon söndag. Och det är första gången vi träffas sen januari, typ så här 8 månader sedan. Så det är ju kul att, nej det är typ 9 månader sedan. Det ja, det var jättelänge sedan. Och väldigt länge. Vi har inte träffats sen 9 år i alla fall. Eftersom det blev corona så kunde vi inte träffas, eftersom jag liksom var på Åland som tillhör Finland och hon Sverige, så var det stängda gränser. Men nu är jag i Sverige, så nu kan vi träffas. Wey. Yay. Ja, men vi idag har typ inte jättemycket planer, eller vi ska, eller ja, vi har vissa planer. Ja, det har vi. Vi ska åka in till typ mera stan. Jag vet vart vi ska. Vi ska åtminstone till Gränby centrum. Och så ska vi dessutom via min skola, SLU, för att... Detta är första gången jag är i Uppsala. Mm. Och kolla där liksom. Och ja, jag vet inte. Vi får se vad vi hittar på helt enkelt. Nu är klockan typ, vad är den? Jag vet inte. Klockan är 14:28. Ja, så vi ska väl typ åka snart, tror jag. Nu ska vi åka. Min bil. Nu så är vi på väg till SLU och det ska bli väldigt intressant för mig att se på skolan där. För att jag funderar på att plugga där efter gymnasiet. SLU är alltså skolan jag går på. Om ja. Ni inte visste det. Sveriges lantbruksgymnasium. Eller universitet. Nej. Nu är vi här, eller vid skolan. Eller det är så här massa olika byggnader liksom. Men här har vi typ en byggnad. Jag tänker att ni kanske också vill se lite. Här har vi veterinärmedicinskt och hushållsvetenskapligt centrum. Och nu, alltså det, ja, jag är vid skolan nu. Jag har säkert sagt det. Alltså allt det här är typ skolan. Det är där också och där och överallt. Nu så ska vi åka till Biltema och köpa kompostgaller. Ja, för jag har inte fixat det ännu för jag är inte hunnit. Men nu ska vi ska åka in till Uppsala då. Eller jag bor ju i Uppsala, men liksom ni vet så här, mera i stan. Centralt. Exakt. Nu är vi framme vid Biltema och jag ska köpa kompostgaller då. Nu har jag hittat kompostgaller. Jag ska köpa 2 förpackningar, så jag har 8 stycken. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra liksom. Ja, vi får se, men jag ska köpa 2 förpackningar nu i alla fall. Nu har jag kompostgallrarna, och alltså jag har hö här, för att jag har varit och köpt hö nyss och jag har inte hunnit fixa liksom allt. Jag har bara massa hö där bak. Men nu ska vi typ åka, ska vi till Gränby centrum nu? Oj. Ja. Ja, vi ska åka dit. Jag hittar inte, så du får vara min karta nu. Eller hon hittar inte heller, men vi sätter in en kartapp. Vi är här nu. Jag har alltid sagt Gränby centrum, men jag tror det heter Gränbystaden. Men ni fattar vad jag menar. Här. Och vi ska bara gå runt här och kolla. Vi ska till Clas Ohlson och åka rulltrappa. Och alltså det är kul. För vi har inga rulltrappor på våran. Alltså ni förstår inte, jag känner mig verkligen som en turist när jag är här. För att... så jag är inte van, okej? Jag tror att Elisabeth kan intyga på det, så jag gör så mycket konstigt. Mm, jag köpte en penna på Clas Ohlson och en sån här för kameran på Tugger. Och jag med. Och så blir den på. Alltså okej, vänta nu. Vi går verkligen mitt i här och pratar så lite stelt. Nu börjar vi om. Ja. Okej. Vi har varit på Clas Ohlson och då så köpte jag en penna. Och sen så var vi på TGR och då köpte vi varsin sån här för kameran. Och så bjöd de glass. Ja, vi fick gratis glass, alltså tack. Vi sitter här nu och äter våra glassar. Nu är vi vid... Vad är det? Candys. Ja, alltså vi bara körde förbi här, skulle hem och så sa hon oj där det. Och så bara oj vi åker dit, så vi svängde om allting och så nu är vi här. För att jag har aldrig varit här och det är tydligen... Det är en jättestor affär med massa godis. Så hit in ska vi nu. Vi går runt här, alltså kolla det finns så mycket. Här är våra vackra, oj. Vad heter det, burkar. Mm. Det är Elisabeth, där är min. Det ser bara ut som jag har tråkiga saker, alltså man inte kollar på sidorna. Mm. Nu ska vi åka hem, fast jag ska tanka på vägen hem dock också. Men sen ska vi hem, och så ska vi typ laga middag. Nu ska Malin tanka sin bil. Och, oj. Ja, det går bra. Alltså grejen är, jag kommer aldrig ihåg vad man gör, för det man gör olika. Och i Sverige gör man inte som på Åland, eller jag brukar använda kontant. Jag sätter in mitt kort. Nej, men alltså jag kommer så göra fel. Tryck på önskad pump. Vänta, vad är det här 4? Vadå önskad pump? Oj, men kolla nu ordentligt. Vadå 4? Är du säker att det var 4 då? Det är ju bara 3. Det står ju 4 där uppe. Jaha. 100. Ja, jag ser ju också. Jag såg inte när jag stod där.
Jag tänker på tre. Ja. Duktig. Hatar att tanka. Men det går bra. Så åker vi hem. Vi är hemma och vi ska typ laga mat nu. Vi ska laga hemlagad hamburgare. Vegetarisk. Med pommes. Mm, vegetarisk hamburgare med pommes. Ja, det ska vi göra nu. Nu har vi pommes. Vegetariska såna. Hamburgerbröd. Ja. Nu så håller vi på att laga mat. Och här är såna vegetariska hamburgerbiffar. Bra tomat och gurka. Och sen har vi pommesen här. Oj, vad ljuset som kommer nu. Jag har börjat äta lite, men vår mat är klar nu. Så nu ska vi äta. Jag är jättehungrig, så jag är taggad på att äta. Vi har ätit uttaget här. Ja. Vi har ätit nu. Nu ska vi blåsa upp hennes madrass. Ja, det kan du. Ett, två, tre. Jag har gett kaninerna mat och jag hann aldrig fixa här nere idag för att vi var borta så länge. Och sen lagar vi mat och sånt. Och jag har inte fixat med kompostgallrarna, men vi ska försöka hinna göra det imorgon. Men nu har de fått mat, så godnatt på er. Vi ska gå ut nu. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska typ bara ut och gå. Ja, det är jättemörkt nu. Ni ser inget, men... Mm. Alltså, förlåt för att det är så mörkt nu. Men vi är på väg hem nu. Vi har bara gått runt. Alltså, vi gick typ till Coop och kollade bara för att. Liksom, vi köpte inget. Vi bara gick dit. Sen så gick vi typ och satt där. Och, nu ska vi gå hem. Vi kollade på människor. Ja. Men nu är klockan 10:30. Så vi är på väg hem. Ska gå in. Nu är det nästa dag, söndag, och vi ska ge kaninerna mat. Idag så ska vi städa buren och fixa där nere också, eftersom vi aldrig hann göra det igår. Och så ska vi även testa att bygga upp någon slags hage. Och flytta hö från Malins bil. Vi ska hämta kompostgallrarna, hö och soppåsar från min bil. Jag har ju då hö typ i hela min bil här, för att jag aldrig orkar fixa det förut. Men nu ska vi göra det. Ja. Och mina kompostgaller är där. Och jag borde ha sopsäckar här någonstans som vi ska sätta hö i. Grejen är bara att det kommer vara hö i hela min bil efter det här. Eller det är ju det redan. Men... Så kan det gå. Jag hade ju sopsäckar här och det syns ju. Men det täckte ju inte allt. Och det syns också. Men jag får typ dammsuga bilen sen för att... Det behövs. Men nu, jag ska fälla upp sätena. Nu så håller Malin på att ta bort allt blött på undervåningen. Och sen så ska vi då ta bort kisset och bajset där. Sen så har vi också fixat här inne där det är hö. Det är en höpåse där och tre stycken här bak. Och sen spånet där och transportburarna. Nu har jag städat klart. Och bytt allt där nere typ. Så nu ska vi försöka fixa någon hage. Jag vet inte riktigt, men jag vill liksom göra typ så att den går från deras... Alltså att jag bara kan öppna luckan så kan de gå ut liksom. Så vi ska försöka göra något sånt. Jag måste ha botten för att de gräver. Och det här är inte min gräsmatta liksom. Vi ska nu åka till Biltema för att köpa buntband. För att jag hade bara öppningsbara och det blir jobbigt. Så... Ja, och på samma gång så ska vi åka vid återvinningscentralen och kasta det här som jag har haft när vi städa. Nu så ska vi åka till en återvinningscentral och slänga bajspåsar och massa sånt. Och sen så ska vi åka någonstans och köpa buntband till hagarna. Nu ska Malin slänga. Vi åkte till Gottsunda nu bara för att alltså, det finns affärer här, så jag tänker någonstans här måste det finnas... buntband. För att alltså, vi var liksom här eftersom vi var på Gottsunda återvinningsstation, så var vi 2 minuter härifrån, så då åkte vi hit. Vi är på Ica, hittar buntband, så det ska jag köpa. Hemma, så nu ska vi fixa hage, för nu har vi buntband. Det här har jag mina öppningsbara. Det ska jag använda lite också, typ. Ja, vi får se. Och det kommer då vara så här, bara en hage ut typ här. Inte jättestort, men bättre än ingenting. Vi är typ klara nu som ni ser. Här ska det sen vara en filt. Nu ska vi släppa ut kaninerna så får de testa. Och vi ska klippa bort dem här. Sen är det bara att vi inte har någon sax ute. Åh, Theo! Kom, Theo!
Du får hoppa ut. Ja! Titta. Det händer en sak. Mm. Hej! Är du glad? Ja! Kom Ines! Hon bara, får jag verkligen hoppa ut eller kommer matte bli arg på mig? Nej men hon fattar inte. Hon bara, hur kan du vara där ute? Ines, det är uppigt. Har du fattat det? Nu! Oj, oj, oj. Är det läskigt? Man vill inte gå ut. Hon fattar verkligen ingenting. Theo, jag kommer klippa i dig i misstag. Oj, så har du upp en sax. Ja, så. Oj, kom nu Ines. Hon bara sitter där helt lost. Nu. Nu är det då helt klart. Och jag har en filt där. Massa klänning på, så det borde vara ganska säkert. Och här får de ju bara vara på dagarna då såklart. Sen stänger jag in dem på natten. Eller jag stänger dem ju till och med på övervåningen på natten. Det där ska jag kasta om ni undrar varför jag bara är där mitt på. Inte jättestor liksom så här hage, men det duger. Vi har gått in nu och hon ska åka om typ en timme, så det är ju synd. Och vi har typ inget mer vi ska göra nu. Eller vi hinner typ inte göra någonting mer, så att vi ska inte göra så mycket. Vi hinner liksom inte åka någonstans eller så. Hon fixar täcke där. Men vi ska typ äta lunch, så det ska vi göra i alla fall. Vi ska äta tortellini. Tortellini. Oj. Så. Nu var mat klar. Hon var lyxig. Ja. Vi äter lunch och sånt nu. Vi sitter här och hon ska åka hem snart. För klockan är 1:15. Och hon ska åka typ 2. Det känns väldigt konstigt att hon ska åka hem redan. Vi är ju vana med att när vi träffas typ så här, är med varandra i 10 dagar typ. Nu har vi varit med varandra i 1 dag. Men... vi får träffas snart igen förhoppningsvis. Nu ska Elisabeth åka. Theo, du måste komma och säga hej då. Kom. Han bara, hallå. Ja, tanken var ju att ni inte skulle gräva alls med galler, men... Det gick ju inte så bra. Kom, Theo. Theo. Varför gör ni så där inne? Sluta. Ni får inte. Okej? Okay? Stopp. Åh, titta. Jag är väldigt säker på att jag sa hej då i vloggen efter att Elisabeth hade åkt och jag gick in. Men jag hittar inte det klippet, så jag vet inte om jag råkar radera det eller något. Så jag får säga hej då nu. Och det är typ 3 veckor senare. Lite mer till och med. Alltså jag har verkligen inte haft tid. Jag ska försöka bli bättre på att uppdatera. Men nu är det sämst uppdatering och jag vet det. Men det bara blir så. Men ja, hej då. Videon kom upp då typ 4 veckor efter att den filmades. Men som jag har sagt, bättre sent än aldrig. Vi syns i nästa video. Hej då.